C'est bon, ça arrive. Wouhou! Va! Le Luc a de survoler derrière. Treffe. Vakt över det där. Där är ju snubbe. Det är också snubbe. Det var också snubbe. Har du gjort här? Har du gjort här? Har du gjort här? Vi grillar lite kör där igen. Nej men va? Va? Nej! Va? Ja du, det kommer att tänka på det. Hörrni, det är lite roligt. Är folk rakande? Och fy! Va? Du ser ut som ett skalltrupp hemma för mig. Eller... det är en snubbe här. Det är en snubbe här. Vad gjorde han? Hoppade ut! Torsk. Titt nu. Alltså han hoppade ut och knockade sig själv. Fjärde kvar annars på en. Titt här nu. Hallå där, tjena, läget. Alltså jag är så himla bra på att köra här alltså. Är det bilar? Nej. Tycker att ja, det kommer en till. Vad bygger det bubb? Det är det, ja. Åh, herregud. Var är jag från? Va? Nej! Hallå? Va? Prova det en gång till, då. Hallå? Hallå, tjena, läget?